Två döda unga män i Örebro, skjutna. Ja, det här skedde i Varberga in vid Örebro, ett område som polisen betecknar som riskområde på sin lista. Det var alltså på söndagskvällen som polisen fick larm från stadsdelen Varberga i Örebro. Människor hade hört skottlossning i närheten av tre förskolor. Man hittade två skadade män, båda i 20-årsåldern, på platsen. De avled senare av skadorna. Ingen har ännu gripits, så polisen har heller inga misstänkta. Man håller nu på med sin tekniska undersökning av förskolorna Hasselmusen, Emil och Fantasia i Varberga hålls stängda. I fredags då sköts en annan person ihjäl i just Varberga. Och polisen utreder nu ett samband. Det här skriver Sveriges Television. När vi ringer polisen i Bergslagen är man rätt förtegen. Motiven är ännu inte kända, säger man. Och polisen vill först heller inte gå ut med om de döda är kända av polisen sedan tidigare. Vi hör polisens presstalesman. Huruvida de är kända av oss eller inte sedan tidigare, ingenting vi kommenterar i nuläget. Utan då ska vi samla ihop allt material och även undersöka och se vad de här personerna har för förehavanden den senaste tiden. För att se om det finns någonting där som kan bringa klarhet i vad det är som har inträffat. Men du kan svara på om de tidigare är kända eller ej? Alltså det är väl inte helt okända personer, men sen om det är personer som liksom har någon speciell bakgrund som gör att vi har koll på dem eller inte, det har jag ingen vetskap om på det sättet, så att det är svårt att svara på. Ja, det framgår alltså att de döda inte är helt okända för polisen sedan tidigare. Och det har varit väldigt mycket skjutningar i Sverige på senare tid. Polisen talar om rekordmånga skjutningar. Under det första kvartalet 2022 då sköts 18 personer ihjäl. De allra flesta skjutningarna har kopplingar till den gängkriminella miljön som växer i Sverige. Tack för att ni tittar på Riks.